ska vi se hur roligt det kan vara med vatten. Ja, jätteroligt när man är en bengal. Är det morgon crazy? Är det morgon crazy? Ja. Japp. Och så tillbaka till vattnet. Jajamensan. Plaski, plaski. Hej. Hej. Plaski, plaski. Det är kul. Det är roligt. Hey, baby. Where did you go? Här knasig blir man när man är blöd. Gail, kom in hit. Kom in hit. Var är du? Var är hon? Där är hon. Hej. Ja, se lite ner i vattnet igen då. Ja. Ja, se lite ner i vattnet igen. Åh, här kommer vi se den. Jag tycker nog inte riktigt att vattnet är lika upphetsande. Hej där. Du får köpa en propp så du kan få en liten badbalja där, va? Det tror jag på.